Adam Benediktsson håller nolla 6-0. Det var lite skilda världar jämfört med matchen i måndags. Beskriv dina känslor efter den här nollan. Det är omöjligt att göra det. Det känns sjukt bra. Jag har vunnit 6-0. Nolla för mig, det är inte det viktigaste. Det viktigaste är 3 poängar som vi fick. Det var jag mest glad med. Har du med dig bollen trots allt? Du har hållit nollan. Fick du med dig bollen? Vad sa du? Fick du med dig bollen? Du har hållit nollan? Nej. Bollen är inte min. Jag gör det bara mitt jobb. Om jag gör mitt jobb, då hade det slutat 0-0. Men någon av utespelarna får bollen för en av de 6 målarna. Nollan betyder inte för mycket för mig. Jag söker mer efter resulten. Så 6-0, 3 poäng. Jätteglad med det. Nu finns det risk att Pontus Dahlberg är tillbaka mellan stolparna till nästa match om han är tillbaka efter sin skada. Hur ser du på konkurrensen mellan er två? Ja, vad händer kommer det som händer, det händer. Om jag står i mål då är jag glad att jag står i mål och jag försöker göra mitt bästa jobb för klubben. Om han står i mål då önskar jag honom lycka och jag kommer att stödja honom och jag hoppas att han gör bra om han spelar. Det är så enkelt för jag är inte viktigare än klubben. Absolut inte. Jag vill hellre om han spelar varje match och vi vinner, okej, då är jag klar.